Var det idag, PG? Ja. Är du säker? Nej. Men ska vi vara ensamma här, eller? Hej, David! Nej, men hej! Hej, PG! Hej, Daniel! Och hej alla barn där hemma! Hej. Så roligt att ni alla är här! Vi ska ha en härlig söndag tillsammans när vi prisar Jesus tillsammans. Det är lite trist att vi inte kan träffas här i kyrkan, men tänk så bra att vi kan träffas så här. Och framförallt så underbart att Gud är här och han är hos dig också för att möta oss i den här dagen. Eller hur? Och det är jättekul att ni är med där hemma. Och sen är det ju jättekul att du är här, David, och PG. Ja. Hoppas ni har hunnit äta frukost där hemma. Men jag tänkte så här, PG, du är ju en papegoja. Ja. Och du kommer ju inte från Sverige. Nej. Vad äter man till frukost där du kommer ifrån? Oh, alla papegojor har en favorit. Man äter müsli med maskar. Oh. Jag är glad att jag kommer från Sverige. Du måste smaka. Jag tycker vi kör igång nu. Ja. Vi kör igång och prisar Jesus tillsammans. Så nu tycker jag så här. Allihopa där hemma, ni också är med. Ja. Så ställer vi oss upp från soffan och så prisar vi Gud allt vad vi kan. Jesus, för att du alltid är med oss. Och tack Jesus för att du älskar oss så mycket. Vi älskar dig. Älskar dig. Jag tillber dig. Min Gud, ingen annan är som du. Jag älskar dig.
Härligt att få prisa Jesus tillsammans. Och nu ska vi göra någonting som vi också brukar göra varje söndag. Vi ska be tillsammans. Och då ska vi använda oss av den här, handenbönen. Och idag så är det pekfingret som vi ska använda oss av. Och det betyder att vi ska be för våra familjer. Så vi gör som vi brukar, att jag ber före och ni där hemma, ni ber tillsammans med Mats efter mig. Så då ber vi så här. Tack Jesus för min fina familj. Tack Jesus för min fina familj. Var med mamma och pappa. Var med mamma och pappa. Och nu ska vi be för våra syskon. Och då gör jag så här att jag räknar upp mina syskon. Ni räknar upp era syskon och du Mats räknar upp dina syskon. Var med Roland, Micke, var med Lars, Anna. Var med Fredrik och var med Ulle. Amen! Och hörni, har ni böneämnen som ni vill att vi ska be för, då kan ni skicka in det till det här telefonnumret. 0704 15 37 39. Och kikar ni på YouTube, då kan ni även skriva era böneämnen i chatten. Minnesmannen till er tjänst. Men, hej minnesmannen. Hej. Hallå, jag tänkte hjälpa er med minnesvers den här veckan. Ja, men vad bra. Yes. Så här går den då. Be och du ska få. Sök och du ska finna. Knacka på dörren, den öppnas för dig. Okay. Och nu är det så här, att det är mycket roligare om man har lite rörelser till. Ja, ja, vi älskar rörelser. Ja. Så är ni med nu? Ja, då går det så här. Be och du ska få. Be och du ska få. Sök och du ska finna. Sök och du ska finna. Knacka på dörren. Jag går och öppnar. Nej, men Daniel, alltså, han knackade här. Jaha, okej, förlåt. Knacka på dörren, den öppnas för dig. Knacka på dörren, den öppnas för dig. Ja, men det är ju toppen. Hörrni, kan vi inte köra den en gång till? Och så kör vi med alla rörelser. Ja, ja. Är ni med där hemma? Bra, då kör vi då. Mm. Be och du ska få. Sök och du ska finna. Knacka på dörren, den öppnas för dig. Hej! Då! Hej Frida! Hej! Vad roligt att vara här. Vet ni, kommer ni ihåg att för några veckor sedan så lärde vi oss en minnesvers då man stampar lite och så klappar man lite? Ja, jag kommer ihåg den. Ska vi köra den tillsammans? Ja, okej. Okay. Ja, så stamp, stamp, klapp. Stamp, stamp, klapp. Jag är med er alla dagar, inte tidens ände. Jag är med er alla dagar, inte tidens ände. Bra jobbat, för vet ni, det är precis det vi ska prata om idag, att Jesus, han är med oss varenda dag. Det står i Bibeln att Gud, han är densamme igår, idag och för alltid. Och det betyder att han aldrig förändras, att han är med oss varenda dag. Ni vet att en vecka består av måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag, söndag. Och det betyder att han är med varenda dag. Jag kommer att tänka på en berättelse i Bibeln som handlar om tre män. Kan alla där hemma hålla upp tre fingrar? Precis. Som heter Sadrak, Mesak och Abednego. Och de stod inför ett problem. Det var så att kungen i landet hade sagt att när instrumenten börjar låta så här, då ska alla buga sig för en jättestor staty som kungen hade byggt. Men det var ju så att de här tre männen, Sadrak, Mesak och Abednego, de ville inte göra det för de trodde på Gud. Så det var så här att när instrumenten då började att låta så här och alla bugade sig för statyn, så gjorde inte Sadrak, Mesak och Abednego det på grund av att de inte ville. Och då blev kungen arg, för kungen hade sagt att om man inte gjorde det, då blev man kastad in i den jättevarma ugnen. Och det ville man inte. Så han sa, ni får ett försök till. Så instrumenten började låta igen. Och allt folk bugade för statyn. Men inte Sadrak, Mesak och Abednego. Och då blev kungen jättearg, så han tog dem och så kastade han in dem i ugnen. Och kommer ni ihåg att det var tre personer, kan alla hålla upp tre fingrar igen? Det var tre personer som blev inkastade i ugnen. Men när de kollade in i ugnen så stod det fyra stycken där. Hur är det möjligt? De kastade in tre,
men det var 4 som stod där inne. Så de tog ut männen igen från ugnen. Och vet ni, de hade inga trasiga kläder. De luktade inte rök. Men de var bara 3 personer som kom ut. Det var 3 personer de kastade in. 4 som var i ugnen. Men det var bara 3 som kom tillbaka. Hur är det möjligt? Vet ni? Ska jag berätta? Gör det. Det var för att den 4:e personen, det var Gud. Gud, han var med Sadrak, Mesak och Abednego inne i ugnen. För att han har ju lovat att han alltid ska vara med oss. Och så är det för dig och för mig och för alla. Att Jesus har lovat att han alltid är med oss. Att när vi är jätteglada och hoppar omkring så här. Eller när vi är jätteledsna och kanske gråter. Eller om vi är jättetrötta och inte vill göra någonting. Eller när vi är hemma och leker med våra leksaker. Eller när vi sitter i skolan och räknar ett jättesvårt mattetal. Då är Jesus med dig hela tiden, varenda dag. För han älskar dig och att han vill ta hand om oss. Ska vi be tillsammans? Jesus, jag vill tacka dig för att du alltid är med oss. Tack för att du aldrig lämnar vår sida och för att du älskar oss så otroligt mycket. Amen! Förra veckan så pratade ju Judith och Emil om olika sätt att be och att Gud alltid hör oss när vi ber. Och vi bad ju er som tittar då att skicka in olika sätt som man kan be på. Precis. Och Daniel, jag fick faktiskt ett meddelande från en som heter Abby. Hon hade skickat in att hon dansade när hon bad för sina kompisar. Riktigt bra grej. Och vet du vad hon skrev mer? Man kan faktiskt använda de här minnesverserna som vi lär oss på söndags när man ber. Det är ju jättebra. Och sen är det så här att 2 av alla er som skickade in olika sätt att be på är här med oss i studion idag. Så Mats, vi ger dem en applåd så får de komma in. Välkomna! Vad heter du? Alida. Och du heter? Jakob. Okej, då är det så här att ni ska få 3 frågor. Ni får samarbeta om svaren. Och då är det ju så här att ni ska tävla med rätt och fel maskinen. Och är ni redo? Är ni taggade? Är ni på gång? Ja. Ja, bra. Då ska vi köra då. Och då är första frågan så här. Hör Gud verkligen bön? Ja, vad svarar ni? Ja. Det stämmer ju. Det stämmer ju. Okej. Och då är det så här. En liten klurig fråga här nu då. I början på söndags idag så hade vi med en papegoja. Vad heter papegojan? Ja. PG. Bra, bra. Och då är det så här, sista frågan. I Bibeln finns en väldigt känd berättelse om en pojke som kastar sten på en jätte. Vad hette jätten? Goliat. Alla rätt! Alla rätt! Fantastiskt! Då är det ju så här. Vinner man så måste man ju få ett pris. Självklart. Vi börjar med de här, såklart. En fin vykortsmedalj. Och så har vi till Jakob här också. Varsågod, varsågod. Så, och här har vi en liten påse med lite allt möjligt smått och gott i. Och även en till dig, Jakob. Fin, fin. Och hörni, på tal om Goliat, nästa söndags kommer det faktiskt handla om David och Goliat. Och då är det ingen mindre än Carl Gustaf Severin som kommer hit, faktiskt. Det blir riktigt, riktigt trevligt. Jag tror det blir riktigt, riktigt bra. Och en annan rolig sak som händer nästa vecka på måndag. Det är nämligen det här. CD-skivor. Det är ju lite sådär gammaldags. Så att nästa vecka på måndag så kommer de här olika berättelserna med Gård från Gårdagsnytt och Lilla Apan och alla andra möjliga berättelser att släppas på Spotify. Så det kommer en på måndag, ny på tisdag, onsdag, torsdag och fredag.
Så håll utkik och gå in och lyssna. Men då tycker jag att vi säger hej då från oss här nu. Sitt kvar, gudstjänsten fortsätter alldeles strax. Men vi säger hej då. Hej då! Hej då! PG? Ja? Har du lärt dig någonting idag? Ja, av det vi har pratat om. Ja, jag har lärt mig. Jag har lärt mig att Jesus är med oss alla söndagar. Nej, nej, inte söndagar. Är han inte med på söndagar? Jo, alltså han är med på söndagar. Men han är med alla dagar. Alla söndagar? Nej. Måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag, lördag och söndag. Jaha, nu fattar jag. Är det slut nu, eller? Nej. Är det inte? Nej, det kommer ju till möte. Åh, ja men då kan vi stanna kvar här.